Välkomna hit. Jag heter Erika Sandström, är prorektor vid Högskolan på Gotland. Och jag har min prorektorskollega här också. Ja, jag heter Anders Malmberg, då prorektor Uppsala universitet. Och vi får tillsammans hälsa er välkomna till detta seminarium och mingel. Uppsala plus Gotland lika med sand står här. Och så finns det en rubrik för minglet. Jo, precis. Och rubriken är Sveriges äldsta universitet. Och det kan jag berätta då inte Högskolan på Gotland utan Uppsala. Och Sveriges yngsta högskola, som alltså är vi, förnya högskolesverige. Och det jobbar vi just nu väldigt hårt på att göra genom att alltså gå samman under nästa års Almedalsvecka. Så då kommer du att berätta mer om det här. Ja, och ni ska få lyssna på ett samtal tror jag och kanske vara med och tycka lite själva. Och sen ska ni få mingla och allt det här sker under ledning av en moderator som är Stig-Björn Ljunggren. Så, välkommen. Tack så mycket. Och jag är då statsvetare vid Uppsala universitet, fast frilans, och har mina sommarjobb här på Gotland. Och att man har valt en filosofi i doktor i statsvetenskap beror på att det viktiga som moderator är att man ser till att de håller tiden. Vi är nu 5 minuter efter schemat. Därför så forcerar jag lite grann. Vi ska kalla fram några prominenta personligheter och representanter för de här två undervisningssätena. Och så ska de få prata lite grann om vad det här innebär. Och så. Och, jag har haft försnack med dem så har det låtit så harmoniskt. Jag tänkte någon fel här måste det vara. Men på något sätt ska vi väl kunna lösa det. Då kallar jag rektor Jörgen Tolin. Välkommen fram. Hur känns det? Kan det vara bra att gå ihop med ett sedan 1477 alltjämt pågående cocktailparty som Uppsala universitet egentligen är? Ja, det tror jag. Det vore väl idiotiskt av mig att svara något annat som har jobbat med det här i 2 år. Och jag tror där vill jag också kan man citera Sara som sen kommer upp som studentkårens ordförande på Gotland som vid något tillfälle sa att om den snyggaste killen bjuder upp är man dum och man nobbar. Uppsalas 1477, det finns ju en del fördelar i det också. Ja, det beror på om man har ärliga avsikter också. Och det är alldeles övertygad om att Uppsala har. Ja, vi får diskutera det sen. Ja, varsågod. Nu berätta. Nej, nu. Alltså, berätta vad är fördelarna med detta? Det måste finnas några tydliga punkter här som under de här 2 åren har du upptäckt dessa. Alltså Högskolan på Gotland är ett utmärkt litet lärosäte, men i en del avseende för litet för att driva som en egen enhet. Alltså det är svårt att hitta långsiktighet, att få den kvalitetsutveckling som vi vill. Och när vi i medarbetargruppen diskuterade så har vi varit ganska överens om att det vi behöver göra är att söka stöd hos någon större. Och Uppsala var ett alldeles naturligt alternativ för det har vi redan haft ett långvarigt samarbete med. Och kan du liksom skissera på hur ser då framtidsscenariot ut? Vi kan ju prata liksom teoretiskt fram och tillbaka, men om vi ska liksom ägna oss åt här också i minglet att börja jobba med det här. Det är massor av seminarier här i Uppsala, eller det här i Visby där folk nu den här veckan pratar, så går de ut där och så händer ingenting. Va? Alltså, när vi går utanför dörren här så ska, det har jag fått lära mig, jag satt i fakultetsnämnden i Uppsala, att man ska aldrig diskutera någonting som man inte kan påverka. Funkar det? Nej. Men det är ändå en bra idé, eller du håller med om det. Och så frågar, vad ska vi göra, vad gör vi nu imorgon när vi drar igång? Ja, men alltså det pågår ett intensivt arbete. Alltså det finns redan ett stort antal arbetsgrupper på gång kring frågan om hur utbildningsutbudet ska se ut i framtiden, hur organisationen ska se ut, strukturen för Gotland och så vidare. Så det är inte så att arbetet börjar nu, det är redan i full gång. Kan du ge något kort, alltså, vad innebär detta rent konkret? Ja, rent konkret så blir högskoleverksamheten på Gotland en del av Uppsala. Det kommer att heta Uppsala universitet Campus Gotland. Det kommer att finnas ett rektorsråd som leder verksamheten här. Och ett antal institutioner, en sådär 12 eller 13 eller 14, lite beroende på hur vi räknar. Det kommer att finnas verksamhet både i Uppsala och på Gotland. En tradition man har vid universitet och högskolor, det är ju att folk ägnar sig i, skriver en avhandling under 10 år. Och sen så flyger man så in. Så snabbt? Ja, jag tog snittet här. Och sen flyger man in något jävla orakel från New York som får uppgift att under 2 timmar stycka detta arbete. Och det är ju lite skruvat utifrån att man har den här med opponent och sådär. Min fråga till dig, om du skulle vara opponent här nu, vad skulle du skjuta in dig på? Vad är det som är svagheten?
Ja, det var, jag har inte varit opponent i det hela så att säga, men alltså det finns ju en rimlig fråga som ofta ställs, och det är ju det här win-win-situationen, alltså hur får vi det här att bli bra för båda lärosätena, och det är väl där som vi måste jobba. Man kan ju tänka sig, det är två lärosäten med lite olika traditioner, lika olika storlek och lite olika, ska säga också avstånd och sådär, va? Nej, men avståndet lika. Ja, det är ja, riktigt. Ja. Men jämfört med om man skulle ha slagits ihop med Stockholm och sådär, eller hur? Alltså då är frågan finns det en risk här? Dels Uppsala som gluffs lite så här och, ja. Och en annan risk är ju, för det var ju min första tanke när jag hörde talas om det här. Vad roligt! Tänk om man skulle ha en liten sån här PR- och propagandakurs ett par veckor innan Almedalen, sen har liksom fältarbetet under det här. Alltså vi tänker sommar här, men hur fan är det här i slutet på november? Regnigt och lite kallt. Ja, det är som Uppsala. Alltså, så det egentligen är lika. Ja, okej. Okay. Men alltså, jag förstår din fråga. Det är klart att man kan fundera på, ska det bli någon slags sommarverksamhet? Men jag menar, där är vi väldigt tydliga i de avsiktsförklaringar vi har skrivit, i de debattartiklar vi har publicerat, rektor för Uppsala och jag, kring att det här är en långsiktig satsning som handlar om att utveckla det som Gotland är bra på, liberal education, utbildningsmodellen och det nätbaserade lärandet. Okej, du har säkert massa mer att berätta om det här, men jag tycker att vi kallar upp nu Sara Sjöberg heter du, och så du är studentkårens avgående ordförande, eller så. Varsågod, the floor is yours. Ska också berätta, jag fick en lapp här om att jag ska berätta att ni ska twittra. Hashtag, ni vet. Men det stod hash på den, så det var någon som tog den här, va? Så att jag vet inte riktigt vad, men jag kanske får hjälp av detta. Jaha, det var du som plockade den. Hashtag Almedalen UU står det. Så om ni vill twittra härifrån så är ni välkomna. Eller hur? Twittrar du? Jag twittrar oerhört flitigt. Ja. Men inte just nu. Jag låter bli när jag själv sitter i panel. Men annars twittrar jag som en galning. Sara, vad skulle du twittra om det här nu när du har chansen? Jag är väldigt dålig på att twittra. Väldigt dålig. En orsak är att jag aldrig kommer in på Twitter, utan det sägs alltid att Twitter is overloaded, try a bit later. Och då försöker jag inte igen. Så på mina 2 år kanske jag skrivit 10 inlägg. Innebär det alltså att det finns ett uppkopplingsproblem på Gotland? Eller att det är för många inne på Twitter. Jörgen kanske är inne för ofta. Ja, det är ett hälsotecken snarare. Precis, okej. Okay, ja. Du berättar, kan du också ge din välsignelse till detta projekt? Eller har du onda aningar? Jag satt ju som ordförande när vi började med det här för 2 år sedan. Så jag har varit med hela vägen, så att säga, fram till idag. Och när det här togs upp först så tänkte jag, jag måste prata med folk på kåren. För jag hade ju min personliga åsikt, och så skulle jag titta vad de andra studenterna hade. Och vi hade olika möten där studenterna fick komma och prata. Och vi kom fram till att vissa tyckte det här var jättebra. Mestadels tyckte folk, ja, shoot, liksom, vad är det som kan hända? Och sen var det några som inte var jättesugna på det. Men de flesta var ändå positiva. Och vi valde då att stödja den här idén. För att de flesta studenter tyckte det här skulle bli bra. Men de som hade invändningar, hur lät de ungefär? Det var vissa program som kände att det skulle bli dubbleringar uppe i Uppsala. Hur det skulle bli med utbildningen här då, om den skulle finnas kvar. Och sen var det några som, den här litenheten vill man värna om. Så man kände att det här stora blev lite skrämmande. Skulle man tappa kontakten med sina lärare till exempel och så? Hur ser det ut från studentkårsvinkel? Alltså hur långt har ni kommit i samordningen här? Men det första som slog mig när jag förstod konsekvensen var det att det finns ju en Gotlands nation i Uppsala. Men kommer det finnas nu en Uppsala nation på Gotland också? Nej, det överlåter jag till de nya presidialerna att diskutera för studentkårerna. Men vi studentkårer har ju haft kontakt med varandra under hela den här perioden. Jag ringde väl upp ganska snabbt efter vi har börjat prata om det här, för jag kände att vi måste börja organisera oss också. Sen märkte vi att det blev väldigt mycket arbete att försöka först organisera lärosätena och organisera våra kårer. Så då sa vi att vi fokuserar nu. Det viktigaste är att det blir bra mellan lärosätena, och sen kan vi börja organisera oss. Jag är ju gammal kårfifflare från Uppsala, så kan du ge en crash course i vad som är skillnaderna, så att säga, mellan nationerna? Finns ju inte här, men finns det andra, så att säga, viktiga skillnader med hur studentverksamheten sköts?
Ja, vår kår har ju allt. Alltså det är studiesocialt blandat med studentpolitiskt. Och så är det ju inte i Uppsala. Nej. Utan där är ju Uppsala studentkår har det studentpolitiska. Och sen har nationerna det studiesociala. Uppsala studentkår har lite studiesocialt också. Men vi är ju liksom ett här. Och det är ju en stor skillnad hur man jobbar. För de är ju, ja, som jag sa, kårfifflare. Och ni är mer så att säga, närmare nationsknuttarna då, som de heter i Uppsala. Förstår du skillnaden där? Ni ska umgås med en massa sådana som ska göra karriär i departement och sånt där senare. Ja, det får du prata med Karin om. Hon kanske har mer koll på det än vad jag har. Jag håller på att kratta manegen åt henne här nu. Så ångar redan ur öronen på henne. Ja, och men, har du något, om jag skulle sätta dig i opponentrollen, är det där du nämnde här från de tveksamma att glufs kommer och äter den lilla, eller finns det något annat som man skulle kunna mobilisera som ett rimligt argument mot det här? Nej, jag tror det här med din glufs-glufs-teori, den sprack ganska länge sedan. Uppsala var mycket mer intresserade och än vad jag trodde att de skulle vara. Och genuint intresserade, så där försvann ganska snabbt att de skulle komma liksom och äta upp oss. Utan det här är verkligen, vi möts på lika planhalvor och så diskuterar vi fram det bästa. Det jag skulle, om jag hade vilja hitta några svagheter, så skulle det vara boendet. Ja. Vi vill ju ha en flytt mellan lärare och studenter. Och nu kan vi nog inte klara av en sån flytt. Till exempel om det kommer ner 10 lärare från Uppsala och ska bo här 3 månader. Ska de bo på hotell 3 månader eller ska de bo i tält? Ja, de kan bo ute i Gråbo tycker jag. Så de får träffa vanligt folk. Ja. Ja. Det kan de också. Det här är ju inte vanliga Gotland, det kanske ni vet, vad ni som är här på besök. Det finns en värld där ute också. Man ska bredda dem, menar du? Ja, det kan vara bra. Men det är kanske inte det de räknar med. Bara sista det här med glufs-glufs. Det är ju så att ja, Uppsala är stort, men jämfört med Stockholm så är Uppsala skiträdda. Alltså, ni vet, det är en regional diskussion hur man ska forma regionerna i Sverige. Från Uppsalas synvinkel finns det bara en enda sak som gäller. Det är att se till att det finns en gräns mellan Stockholm och Uppsala. Trots att Uppsala är en förort nu mer till Stockholm, så måste det finnas en regional gräns. Vad händer annars? Jo, då kommer Stockholm och äter upp akademiska sjuka. Alltså predatorerna, vad heter de, Karolinska institutet. Så det är liksom det enda. Det spelar ingen roll ifall ni ritar karta. Vi bildar gärna region med Östersund bara, vi slipper dem. De kan behöva lite stöd, tror jag, i den här rädslan för de stora. Nu kallar jag rektor för Uppsala universitet. Är det inte som jag säger? Jag vet inte vad jag ska mest vara upprörd över. Jätten glufs-glufs ser ut sådär. Eller att jag var snyggast i killen. Det var lite bättre. Anders var ju rektor när Sara sa det. Okej, men vi lägger upp bollen på ett annat sätt. Uppsala universitet är ett stort internationellt universitet. Kampen för Uppsala handlar ju om att ligga, alltså ranka där bland någon av de främsta top-notch, eller hur? Absolut. Och då är frågan, vad ska vi då åka till Gotland för? Jag säger det. Jag skulle säga det är en möjlighet för att vi ska fortsätta jobba med kvalitet och förnyelse och göra det, kombinera det med vetenskap och passion. Jag valde inte de här orden av en slump, utan kvalitet och förnyelse, det är ledord, ledstjärna för Uppsala universitet, och vetenskap och passion, det är då orden för högskolan på Gotland. Och jag tycker att det här passar fantastiskt väl ihop, fall man fortsatt vill vara ett världsledande universitet. Att jobba tillsammans, det har vi gjort i flera år, men nu verkligen ska vi slå påsarna ihop och bli ett universitet. Jag kan säga, när jag kom som nybliven rektor till Uppsala universitet var ju en av frågorna som hamnade på mitt bord och jag skulle hantera. Och det här var absolut inte en självklarhet för mig. Jag skakade nog lite på huvudet och jag ställde många av de frågorna som du har ställt här. Varför ska vi göra detta? Vad är vinsten för Uppsala universitet i det? Och i diskussionerna med medarbetare så har jag sagt och poängterat det här lite. Ja, ska det vara en retorikkurs för Almedalen och sen stänger vi butiken? Det är väldigt, väldigt viktigt att det här är inte frågan om att Uppsala universitet skaffar sig en sommarstuga eller att vi jobbar med ett naturreservat. Båda sakerna blir lika fel i detta. Det här ska vara en dynamisk utveckling för framtiden, för Gotland och för Uppsala universitet som ett världsledande universitet. Absolut.
Jag vet att det är självklarhet för alla här, men kan du nämna några av de så att säga, juveler som nu Uppsala universitet och Gotland kan så att säga, skrapa fram tillsammans genom den här sammanslagningen? Ja, alltså framförallt skulle jag säga juveler, vill jag nämna alla våra duktiga studenter. Ni får ju träffa två av dem här. Och att det vi ska göra tillsammans med utbildning, den utbildning som vi bygger vidare på och utvecklar här om liberal arts education. Vi hade ett seminarium tidigare idag som var jättespännande diskussion om hur man går vidare med bildning och också frågan är den fördjupning i kritiskt tänkande eller är det mer generalistkunskap, och den här diskussionen och utvecklingen av den typen av utbildning vill vi ligga i framkanten med. En annan juvel, det är ju till exempel arbetet med nätbaserad utbildning här är fantastiskt bra, och där måste jag säga att vi i Uppsala är inte lika bra. Vi har mycket att lära och kan utvecklas tillsammans. Men det är en av de saker jag tyckte var intressantast, just att man har byggt ut den här distansutbildningen med moderna med. Men Uppsala är fortfarande sådana jävla brevkurser från Hermods tid, eller hur? Ja, det är så, du behöver inte säga det. Ja, vad som har hänt i Uppsala är att man får digitala pengar. Och det man gör som man gör i alla gamla organisationer, att man reproducerar sin tidigare verksamhet fast i nya former. Så man tar det man har skrivit på svarta tavlan tidigare, så lägger man det på PowerPoint. Och så har man digitaliserat, tycker man. Det är ju inte riktigt så. Men det tror jag, där kommer man runt hörnet nu. Ja, jag tror vi kan lära oss lite och utvecklas mer. Fler juveler? Här finns ju en del forskning. Alltså, arkeologi är ett väldigt tydligt exempel att verksamheten här tillsammans med våran verksamhet, det är bra verksamhet att vara för sig, men tillsammans så är jag helt övertygad om att vi kommer till vara ledande i norra Europa eller kanske Europa, världen eller så. Jag vet inte var vi ska lägga oss på skala. Men definitivt så, tillsammans blir det verkligen mycket bra och stark verksamhet. Historia är en annan till exempel. Ja, men bägge städerna är ju ruiner, kan man säga, du förstår. Har mycket att jobba med. Ja. Någon juvel till? Ja, alltså det är ett område som jag har hållit på med väldigt mycket under helgen. Jag kom hit några dagar tidigare till Gotland just för att diskutera Östersjösamverkan och alla de frågorna kring här. För det är ju en sak, Gotland ligger ju faktiskt mitt i Östersjön. Och då känns det väldigt, nu får jag då citera en annan som sa att det kan bli navet i havet. Så att vi verkligen kan samordna utbildnings- och forskningsfrågor och samverka kring detta. Och det tycker jag kan vara fantastiskt roligt. Vi fick en utmaning från landshövdingen och Allan Larsson. Ett brev fick jag i lördags var det. Och vi svarade på detta med ett pressmeddelande i måndags. Att Uppsala universitet då, tillsammans med då campus, vad som blir Campus Gotland, antar den här utmaningen. Och vi vill då bli ledande nav för samverkan i Östersjöfrågor här i framtiden. Och vad som är väldigt roligt är att väldigt många backar upp detta och vill vara med och hjälpa till. Så att ja, jättekul och spännande, säger jag. Då, Karin Nordlund, får du komma upp från Uppsala studentkår. Du är också på väg att bli avsutten, eller är du avsutten nu? Eller? Du har suttit av, ja, men du får ändå tala för Uppsalas studenter. Hur många är det nu i rullorna totalt? Ja, mellan 35 och 40 000. Okej, ja. Det här låter ju bra, tycker jag. Finns det problem? Om det finns problem, alltså det är inte lätt. Det är inte smärtfritt och det är inte lätt, förstås. Och man stöter på nya frågeställningar hela tiden. Ju djupare ner i det vi dyker och... Det är inte bara att slå ihop två myndigheter, har jag märkt. Det är ganska svårt. Och nedläggningar och studenterna som läser just nu. Vad ska man ge dem för information? När börjar liksom gå rykten kring det här? Vad händer med min examen och allting? Så att det är lite svårt. Och när jag inte heller kan svara på alla frågor än, så blir det också... Det är lite luddigt och så. Så det är inte lätt, men det är roligt och det kommer gå bra, det är säkert. Men alltså sådana saker som examensbevis och sånt där, hur långt har man kommit där i pappslöjden, så att säga? Inte så jättelångt, men tankeverksamheten har ju varit igång sen idén om det här kom upp. För jag tycker ändå att studenterna och rättssäkerheten och information till studenterna har varit väldigt mycket i fokus i det här arbetet. Man har förstått tidigt att det är viktigt att studenterna fattar vad det är som händer. Men sen måste vi också veta vilken information vi kan ge ut också, så att det är säker information som vi går ut med innan vi går ut med. Vad har nu
representanterna för Uppsala studentkår, hur har ni resonerat kring det här? Vi hörde här från Gotland att det fanns någon som var lite tveksamma. Går Uppsala studenter igång på det här? Jag kan väl säga, det har varit lite liknande som Sara beskriver studentpopulationen här och deras åsikter. Ganska mycket så har man väl frågat, hur kommer det påverka mig? Kommer jag märka av det här överhuvudtaget? Liksom att man tänker väl ganska snabbt på storleksskillnaden. Och också att det ligger ganska långt bort. Så att dels ett ganska svalt intresse, men annars också en nyfikenhet och lite sådär, men det kan väl vara kul. Och om man får flytta på sig lite grann, vara lite som en utbytesstudent inom Sverige, att man kanske kan läsa en termin på Gotland eller så. Så att det, ja, nyfikenhet har det varit ganska mycket. Ja, för det är ju större skillnad att vara utbytesstudent inom landet om man åker till Visby, om man åker exempelvis till Skövde, inte så. Om det är större skillnad? Ja. Ja, det kommer ju åtminstone vara enklare. Det här är mer utlandet om jag säger så. Ja, det är det ju. Men det kommer ju vara så mycket enklare eftersom alla administrativa system kring som kan krångla när man ska vara utbytesstudent, de slipper man ju. För det är samma lärosäte, men du får ändå en ny miljö, kanske lite närmare till lärare och en helt annan miljö att studera i. Och det tror jag kan vara intressant. Mm. Finns det då någonting som är problematiskt där som du så här, skulle vilja avslutningsvis lyfta fram? Ja, alltså om man ska, du påpekade lite grann att vi är på väg till liksom departement och allting, vi som är aktiva i Uppsala studentkår. Och det skulle jag vilja dementera på en gång förstås. Vi är, ja, de blir finansminister och sådär, men det kanske är mer för att de har varit studenter på statsvetenskap. Nej, jag tror det är ännu bättre vad du ska göra. Nej, vi kåraktiva i Sverige är ganska lika överlag, tror jag faktiskt. Ja. Men om man tittar på det alltså från en politisk synvinkel, hela liksom, om man lyfter blicken lite, vad är en sammanslagning egentligen, varför händer det här, så kan man ju förstås ha åsikter om att man stryper resurserna till lärosäten och att det är därför man måste göra den här sammanslagningen. Och där har vi Uppsala studentkår väldigt tydliga i våra åsikter om att det ska finnas tillgång till högre utbildning på flera orter i landet än just tätt, liksom storstäderna. Och om det här är ett sätt att lösa det snarare än att att sammanslagningen blir tillgodoser att det faktiskt finns utbildning på Gotland, då är det positivt. Men om det är en strategi för något annat är det negativt? Ja, om det bara är ett led i att vi ska liksom sänka och få lägre och lägre resurser hela tiden, då är det inte positivt. Ska vi slänga ut den frågan till er allihopa? Finns det en politisk strategi? Det står ju i grundlagen att regeringen styr riket. Och i den mån de gör det, har de avsikter här? Ja, fast alltså den här diskussionen har ju startat innan regeringen gav sina synpunkter kring vad som ska hända med de mindre lärosätena. Och det är väl åtminstone oerhört trygg i uppfattningen att Uppsala har väl ingen som helst anledning att ta över ett lärosätt för att lägga ner det. Nej. Ska någon göra det får regeringen åtminstone ha the decency att göra det. Och har de det tror du då, om någon skulle vilja det? Ja, det vet du attan med tanke på situationen i den nuvarande regeringen. Jag tycker det är väldigt viktigt att det är våran dagordning som styr detta, att det är vårat val. Det är Uppsala universitetsval och det är högskolan på Gotlands val. Att vi har fått diskussioner, vi har prövat frågan och vi har kommit fram till att det här är någonting som vi vill och det är båda lärosätena som vill det. Och vi hittar argumenten varför vi ska göra det. Det är inte en politisk agenda som styr oss i den här frågan. Men vet vi någonting om den politiska agendan från regeringen och utbildningsdepartementet? Är det så att de vill ha färre högskolor? Ja, de har sagt det någon gång i något sammanhang, tror jag. Men ska vi tro dem? Alltså? Tro ska man väl kanske göra kyrkan? Ja, i och för sig. Men lite grann i vibrationen det. Fast de törs inte riktigt stå upp för det, för de är lite oeniga inom sig. Ja, det är ju kanske frågan du ska ställa till dem. Det är väldigt svårt att sitta och spekulera i vad andra tror eller inte tror och så vidare. Men att det här är vårt val och sen så förväntar vi oss ett starkt stöd från då utbildningsdepartement, ansvariga och så vidare och hjälpa till så att det här blir en bra process så att man inte lägger hinder i vägen utan tvärtom hjälper oss. Det vill säga innan andra, Jörgen, visst är det så att ni känt ett starkt stöd från utbildningsdepartementet? Ja, utbildningsdepartementet har ju inte naturligtvis varit negativa till de här planerna. Ni har haft stöd till dem här, eller hur? Att de har legat på och gjort tydligt att det här är precis det vi vill.
Alltså vi började ju prata med dem innan de började prata med oss. Sen har väl någon sagt att, jag menar, sen har det gått lite grann enligt den agenda. Men det är ju precis så som Eva säger. Alltså vi har ju gjort en egen analys på respektive lärosäten. Att vi tar det beslut som vi gör innebär inte att vi ger några råd eller några synpunkter kring hur andra lärosäten gör sina strategiska överväganden. Utan varje lärosäte måste självständigt göra sina strategiska överväganden. Sara och Karin, har ni några kommentarer på det här om så att säga, rikets styrelse? Vad har de lagt sig i på något sätt? Vad har ni uppfattat det? Nej, alltså från min, där jag sitter så kan jag väl också se att det finns en genuin vilja från båda lärosäten att göra det här. Och att det är liksom en ärlig avsikt. Och att man bara ser fördelar och utvecklingspotential i det förstås. Annars så skulle det ju verkligen vara ganska dumdristigt att ge sig på det. Hur kommer det att se ut? Kan vi göra lite scenario för den här pappslöjden som jag kallar. Alltså när man börjar ändra på kurser och kommer på nya koncept. Alltså finns det någonting ni kan ventilera här för oss som sitter här? Alltså, så här skulle det kunna bli utan att lova någonting. Pappslöjd. Jag var tvungen till att fråga vad han menar med pappslöjd. Alltså, man klipper och klister. Alltså det är ett arbete som pågår redan i full gång och det är flera arbetsgrupper och det måste jag säga att det är ett enormt stort arbete. Det här är ju större än vad vi nog trodde från början och foga samman två lärosäten på det här sättet. Och som jag sa tidigare, att det var så här, ska vara en sommarstuga eller ett naturreservat. Vad jag menar med det så är det ju inte bara att om man säger några retorikkurser på sommaren och liksom några konferenser. Eller då naturreservat, att allting ska vara intakt. Utan att en del utbildningar kommer till att vara kvar och utvecklas. En del kommer till att vara helt nya och en del kommer till att tas bort. Och det här arbetet pågår för fullt nu. Och en tydlig sak som vi har sagt är att vi vill ha fler studenter på campus här i Visby på Campus Gotland. Det ska vara ett levande campus och utvecklas. Så att, men det innebär också att det kommer ju då, för det var någon tydlighet, bli lite färre distansutbildningar, att vi faktiskt vill ha fler studenter på plats. Men en ny utbildning som baseras då på Liberal Arts Education lanseras då och vi sjösätter till nästa år. Mm, Sara? Ja, sen är det ju också i den här pappersslöjden som du uttrycker dig, så ser ju alla till att studenterna inte hamnar i kläm. Alltså det är ju någonting som ligger i allas intresse när vi nu börjar titta på hur man gör med kursplaner och hur vi ska lägga upp utbildningarna och examen och hit och dit. Så det är ju någonting som vi alla arbetar efter och har i bak i ryggen. Och det är ju någonting som det här som vi gör nu är ju för att göra någonting nytt. Alltså vi måste tillföra sektorn någonting som inte finns överallt. Och det är nu vi har chansen att faktiskt börja om från början om man vill. Och ta fram ett helt nytt spår och se, liksom, se vad som händer. Det är inte så många gånger man har chans att göra så i en myndighet. Mm. Karin? Ja, och alltså någonting annat som verkligen inte har med pappersslöjden att göra utan någonting helt annat och mycket mer abstrakt är ju hur vi bygger liksom en känsla kring det här så att man som Uppsala student på Gotland känner sig som just Uppsala student. Och vad innebär det att vara Uppsala student? Men vad gör att man som alumn identifierar sig med just sitt lärosäte? Och hur kommer vi dit? Och hur får man liksom att känna i hjärtat att jo, men jag är lika mycket Uppsala student som någon som bor i Uppsala. Och man ska kunna känna det i hjärtat. Liksom. Och det fixar man inte med papper, men... Nej, jag tänker, vi har ju varit på Gotlands station i Uppsala någon gång på såna här lammskallegasker. Mm. Och det jag minns av dem kommer jag aldrig att glömma. Och då är frågan, vad ska Uppsala, vad har vi som matchar det? Om vi skulle ha en Uppsala nation, vad fan skulle vi bjuda på? Råbiff, studentkårens råbiff, ja. Är det för vad heter det, förebild för en uppväxande intelligensia? Ja, kanske. Ja, nu pratar vi lite fikonspråk. Jag kan berätta. Vi ska ju mingla sen och då kan vi ju prata mer rakt på sak. Jörgen, har du några... alltså när man skriver historien om din tid som rektor här. Vad kommer det att stå angående detta? Du får fantisera fritt. Vi hade ett seminarium för det som föregick i den här lokalen handlar om 2013. Och hur ser utbildningssverige ut 2013? 2030, ja. Och min förhoppning det är ju då att det finns en livaktig högskoleverksamhet på Gotland, att vi har en
internationellt erkänd liberal arts education utbildning här som kopplar till övriga, inte minst i Europa, där det händer spännande saker kring det här. Och sen tycker jag det är oerhört klokt av Uppsala att inse värdet med nätutbildning, även om departementet för tillfället inte gör det. Alltså det tror jag ligger väldigt mycket av framtiden. Jag tror att nästa generation studenter, oavsett om de väljer nätstudier eller campusstudier, kommer att kräva nätlösningar på ett helt annat sätt än tidigare. Och då är ju nätutbildningen alltid de som går i förgrunden för den typen av utveckling. Och läsplattorna kommer att slagit igenom trots att det fanns de på utbildningsdepartementet som trodde att detta var en styggelse. Jo, det så är det nog. Jag har faktiskt så att vi har tänkt oss släppa in er i publiken också, höra om ni har några frågor och synpunkter. Inga långa föredrag, tack. Men vi har Rabi här med mikrofonen. Så du kan väl hjälpa mig att sortera ut dem som ser ut och har något intelligent att säga. Eller utan det många är. Är det någonting ni vill tillägga här innan vi släpper in publiken? Då gör vi det. Varsågod. Det brukar vara så här tyst i början och då till slut när det är 2 minuter kvar, då vill 7 stycken ha ordet, så blir de sura för att de inte fick säga sitt. Jag trodde att det var jag som... Ja, nu har vi en. Varsågod, ställ dig gärna upp och presentera, det går jättebra. Karin Rudling, jobbar på Akademiska sjukhuset i Uppsala. Jag undrar på vilka indikationer kommer ni att välja ut vilken typ av undervisning ska vara kvar här och vilken som inte ska vara kvar här? Det är... Nu jobbar ju flera grupper med det, men alltså det normala när vi jobbar och diskuterar vilken utbildning man ska ha och inte ha. Först så ska du ha bra förutsättningar att ge en utbildning med hög kvalitet, att vi ska ha duktiga lärare. Nummer 2 är ju att faktiskt studenter efterfrågar, att det finns ett söktryck. Och nummer 3 är då relevans i samhället på något sätt. Det är ju de 3 benen som vi brukar balansera och ha i våra utbildningsdiskussioner. Och jag anser att de är lika giltiga i detta sammanhanget som andra sammanhang, och att vi diskuterar på det sättet i de arbetsgrupperna som nu jobbar. Låter helt rimligt. Men det viktiga tycker jag också att vi skapar ett utrymme så att vi kan göra nya utbildningar. För väldigt viktigt för mig som rektor vid Uppsala universitet är att alla våra områden kommer att vara engagerade i Campus Gotland. Kommer även den medicinska fakulteten att... Hoppas jag verkligen. Och vi har redan diskussioner om praktik, då praktikplatser, hur vi ska bygga och jobba vidare här. Så att, min ambition, och också ska jag säga i direktiven som nu är skrivna till den grupp som ska jobba med detta, det är att alla områdena ska vara engagerade och ta ansvar för Campus Gotland. Okej, okay. Någon av er andra som har... Jörgen? Ja, bara en i det planeringsråd som finns, där finns ju också medverkande från medicinska fakulteten. Mm, absolut, ja. Då har vi en gentleman här som vill säga någonting. Varsågod. Det är enda gången jag kan bli lite nervös för en fråga. Jag får väl tacka för den presentationen, gentleman. Det var den första gången i mitt liv. Leif Borgert heter jag. Jag har förflutet som rektor här i huset. Och en sån där röst från det förflutna. Jag såg just att Bosse Sundqvist kom in här förut. Han är också en röst från det förflutna. Och vi två kan ju säga att det var egentligen vi som kom på idén, men det ska jag inte göra. Jag tycker det är en väldigt bra idé det här i alla fall. Men något som jag skulle vilja ta upp, det är när jag lyssnar på er som är studentföreträdare och ni får frågan, liksom, vad säger studenterna om den här idén om liberal education? Och så svarar ni att ja, kul, ja, okej. Lite svävande så där. Och det tror jag är någonting som man måste ta på allvar. För när jag har rest runt i USA och besökt liberal arts colleges och träffat studenter, så träffar jag studenter som är extremt entusiastiska för den här utbildningsmodellen. Och då tycker jag att en viktig fråga att ställa sig är, varför är de det och hur kan svenska studenter också bli det? För jag tror att det som är avgörande för om det här projektet ska lyckas, det är att det finns ett antal lärare på båda håll och det finns ett antal studenter på båda håll som säger det här är det bästa som finns. Och då måste man undra, hur kommer man dit? Så ta reda på vad det är som kan göra en student intresserad av liberal education. Okej, kommentarer på detta? Ja, Karin, varsågod. Ja, men jag tror att det är svårt för att det är ett begrepp som inte har liksom fastnat
i huvudet på många svenska studenter, och det är inte så vedertaget i Sverige. Men det som man också måste komma ihåg, att det ligger inte bara hos studenterna, utan det ligger också hos de system som möjliggör att vi kan studera. Och de system som vi har idag, som gör, alltså försörjningssystem och så, de främjar inte direkt att man tar lite längre utbildningar och lite krokigare väg fram till examen, utan det ska, du ska in fort, klar, ut liksom. Och det gör ju att, att den här typen av utbildningar låter lite riskabelt, men vad får jag för jobb egentligen? Och kommer det här, det leder inte rakt in i ett arbete liksom. Och det är det som gör att det kan vara lite svårsålt liksom, i dagens utbildningspolitiska klimat. Men jag tror ändå att det kan fungera, bara man kan få studenterna och alltså marknadsföra det på rätt sätt, tror jag. Ja, alltså liberal arts education är ju en jättebra tanke. Alltså jag är helt såld på det som undervisningspedagogik och hela tanken med det. Det som är svårt med liberal arts education är ju att genomföra det i praktiken. Det finns en del hinder som är strukturella problem. Det är inte ideologiska problem. Som måste lösas upp för att det ska fungera väldigt smidigt för studenterna. Och jag tror att får man till det, både liksom tanken med liberal arts education och strukturen, så tror jag att vi kan få ett riktigt, riktigt bra campus här. Med ett högt söktryck, för att det är någonting annat och man kan välja lite liksom, det är inte det här cookie cut, utan det är faktiskt så att jag kanske inte vill vara ett hjärta, jag kanske vill vara en stjärna. Och här har man möjlighet att faktiskt välja vad man vill vara. Sen tror jag som Karin säger också att det här är ett nytt begrepp. Och studenterna blir lite oroliga när arbetsmarknaden inte känner till det här. Och de får frågor och undrar vad då liberal arts education, en LE-examen. Vad är en LE-examen? Och då känner studenten att jag väljer nog att köra det gamla, säkra, beprövade spåret. Så för att studenten ska känna att yes, det här satsar vi på, så måste man ju sprida, det måste bli allmänt känt. Det är som alla nya begrepp som kommer. Man är lite så här, nej, Twitter. Vad är det? Och nu idag vet ju alla vad det är. Det är säkert inskrivet i Svenska Akademins ordlista vid det här laget. Jag ska bara säga att det här tar ju lite tid från det att Leif kom på idén med liberal education på Gotland. Vi gör ju förväntansenkäten när våra studenter börjar. Helena som sitter här är en av de oerhört flitiga medarbetare. Så när jag kom hit som rektor så var de lite nedslagna. Försvarsfrekvensen på förväntansenkäten var bara 80%. Och jag hävdade att det var väldigt bra. Året efter var det 90 och i år var det 103% av studenterna som svarade på förväntningsenkäten, vilket nästan är lite oroväckande. Men det visar ju också att studenterna känner till allt mer om liberal education när de söker hit. De har allt högre förväntningar på det. Det tar ju några år från det att man ser en sån här idé till det börjar sprida sig bland studenter också. Ja, okej. Okay. Då har vi en fråga till. Varsågod. Ja, hej, jag heter Inger Andersson och var styrelseordförande här innan det nuvarande styrelseordförande. Och diskuterade ju väldigt mycket då förutsättningar för fortsatt, kan man säga, överlevnad och välgång för högskolan på Gotland. Och vi började ju snegla till olika som vi skulle kunna inleda någon form av relation med, förhållande med. Och då gick ju tankarna till Uppsala. Och en av drivkrafterna bakom är att vi var tvungna att titta oss omkring var ju bland annat då att här fanns ju bara möjligheten att ge kandidatexamen. Svårigheterna var ju att kunna ge studenterna möjlighet att fortsätta till en master och ännu svårare att göra någon forskarutbildning. Jag är lite nyfiken på hur resonemanget går kring det, om det möjliggörs för studenterna att kunna fortsätta till nivå 2 då. Ja, men här måste jag då vara tydlig som gammal Bologna-expert att har man tagit ut en kandidatexamen vid ett lärosäte så har man ingen platsgaranti att fortsätta vid samma lärosäte, utan man söker ju om till ett masterprogram. Och likadant, för man har fått ut en masterexamen och vill börja på forskarutbildningen så har vi en ansökningsprocess och att man söker i konkurrens. Så att det är inte så att några studenter, vare sig om man säger då från Campus Uppsala eller Campus Gotland, får förtur framför andra studenter. Men vi kan bedriva utbildning som ger masterexamen här på plats på Campus Gotland, och vi kan också ha forskarutbildningar på plats här. Absolut. Okej. Okay. Ingen annan där. Då har vi en fråga till. Varsågod.
Hej, Emma Ljungmark, Lunds universitetsstudentkårer. Jag tänkte höra på angående det här ni pratade om att man kan öka rörligheten mellan Campus Uppsala och Campus Gotland. Och då finns det möjlighet att det uppkommer dolda kostnader för transporter. Ni pratade om extra boende. Hur ser ni på det? Är det universitetet eller studenterna som ska stå för dem? Vi har inte exakt gått in på det. Vi är väl medvetna att det blir ökade kostnader, och inte bara för studenter, utan det kan även bli ökade kostnader för lärare. Och att det kommer att avsättas vissa resurser för detta. Att, du känner ju väl till att jag har erfarenhet från ett annat campus och ett annat lärosäte. Där har det varit vissa diskussioner kring resekostnaderna. Så att, det är en fråga vi jobbar med. Men Eva, är det så att det har varit ett generellt problem i Sverige vid svenska universitet att man stannar kvar på samma ställe? Alltså i Sverige är det så att om någon flyttar från Lund till Uppsala så frågar folk, ja varför då? Ja, min fru fick jobb. Och så. Medan exempelvis i USA är det precis tvärtom, om man är kvar på samma ställe så frågar man varför då? Alltså det har varit så, men det har blivit bättre. Inte så? Ja, jag känner ju mig som ett levande exempel att man kan flytta från Lund till Uppsala. Jag tror någon har gjort det förut. Att jag var inte absolut den första. Nej, men alltså mobiliteten är ett problem i Sverige och att... Det är väl 50% av våra professorer har ju läst och disputerat vid samma lärosäte, och jag tycker inte det är bra. Alltså att, klart att några kan göra det, men att jag tycker jag själv har läst vid ett universitet som ligger betydligt längre norrut än Uppsala, då vid Umeå universitet har en grundutbildning därifrån. Jobbat i USA, hade en period som doktorand i Östtyskland vid Fredrik Schiller universitetet, varit i Lund och sen Uppsala, och jag hoppas jag får lära känna fler universitet i mitt liv. Att jag tycker det är bra och det berikar, och jag hoppas att både studenter, lärare och annan personal kommer att vara betydligt mer mobil i framtiden. Både inom landet och också med internationella upplevelser. För att, vi är ju hyfsat duktiga på att rekrytera utbytesprogramstudenter till Sverige. Men våra studenter måste i mycket, mycket större omfattning åka ut och ha en internationell upplevelse. Och kanske framförallt våra lärare. Alltså nu går jag igång på att våra forskare är ju väldigt internationella, men... Och det är många gånger samma personer som är lärare. Men som lärare är man väldigt, väldigt stabil. Och rör inte på sig så mycket. Så att en ökad mobilitet behöver vi i väldigt många sammanhang för att öka kvaliteten. Mm. Karin hade något. Ja, alltså jag tror egentligen att det som Emma pratar om är en annan typ av mobilitet. Alltså när man... alltså den som sker kanske månatligen. Ja, eller ja, så. Jag förstår, ja. Men jag tänkte att förde över det också på ett principiellt plan. Det är inte bara det här med pengar. Nej, precis. Som är viktigt, nej, att lösa, utan det handlar ju också om en mentalitetsförändring, eller hur? Absolut, men det handlar också om, det är en demokratifråga också. Ska man kunna engagera sig som student eller som anställd vid Campus Gotland i liksom personalfrågor eller vad det kan vara, i fakultetsnämnder eller så i Uppsala, så måste det finnas smidiga lösningar för det. Och det är klart att det blir dolda kostnader. Det blir det. Det är inte, och det är inte som att resa mellan Lund och Helsingborg, utan det är mycket krångligare resa egentligen mellan Gotland och Uppsala. Sen så tycker inte jag att sådana praktikaliteter skulle ha liksom stannat det här samarbetet. För det är klart att, men det har vi ju pratat om från början, liksom, att det här måste vi lösa. Vi måste kanske bli lite mer digitala och moderna. Och både vad gäller liksom studentinflytandet och kollegialiteten, att det får liksom inte ha dålig effekt på det. Absolut inte. Det får vi lösa. Ravi, hade vi en till någonting? Ja, varsågod. Hej, från Uppsala studentkår, Jasmin. Jag tänkte spinna vidare lite på det som Emma var inne på. Och det som du pratade lite om, engagemanget. Men vi har ju ett lagstadgat studentinflytande också. Fullt medveten om vi kommer jobba med det här vidare under året. Men jag tänkte höra lite mer kommentarer och funderingar kring hur det blir det egentligen med de här organen som berör studenter direkt, med tanke på praktiska... Ja, det är ett avstånd där emellan. Hur blir det där med... Hur blir studentinflytandet? Vi provokas det. Ja, alltså vi har ju... Det här är också en fråga som vi tittar på, hur vi ska lösa på bästa sätt. Eftersom att våra studenter här på Campus Gotland har ju samma rätt att söka studentrepresentantplatser uppe i Uppsala. Mm. Det som blir svårt är ju att det tar en hel dag om man ska åka upp till Uppsala och ner igen. Och som student så har du lektioner, vilket kan göra det svårt då att kanske ta en studentrepresentantpost uppe på, liksom i Uppsala. Men det kommer ju finnas möjligheter här på campus att engagera sig. Det kommer ju vara det här planeringsrådet där det finns studenter som sitter, och det kommer antagligen finnas arbetsgrupper runt om som gör vissa saker där
studenterna kan på plats påverka utbildningen här på Gotland. Sen kommer ju absolut studentkårens presidium få åka mycket till Uppsala, och det är ju också en kostnad som man får titta på hur man löser det på bästa sätt. Men att är det någon student som verkligen vill engagera sig uppe i Uppsala, så är det inte någonting vi kommer stoppa, utan då får man ju lösa det på något sätt helt enkelt. Högskolan på Gotland har redan resor. Alltså det här är ju inget nytt för oss. Alltså vi har ju faktiskt en hel del resekostnader. Ni såg den här undersökningen som media gjorde kring representation och resekostnader. Det visade sig att Högskolan på Gotland hade bland de allra högsta i landet. Och Radio Gotland ville intervjua mig och bad om en förklaring. Och jag bad att vi tillsammans kunde sitta ner en stund och fundera på om vi kunde komma på en rimlig förklaring varför Högskolan på Gotland har högre resekostnader än alla andra. Så själva öläget skulle jag föreslå som en rimlig förklaring. Så vi reser ju redan ganska mycket, både studenter och medarbetare reser ganska ofta. Ja, det är resorna som kostar, annars har ni ju drickor här va, som ni kan, om ni ska representera. Det har ju vi å andra sidan då, ja. Ja, precis, så ni klarar ju bättre på det sättet. Inget annat, vi hade någon fråga till, varsågod. Ja, tack så mycket. Martin Jensen heter jag. Min fråga till panelen är ganska enkel. Jag undrar vilka studenter som det nya Campus Gotland ska rekrytera. Alltså, vänder man sig till samma studenter som huvudcampus i Uppsala, eller har man en annan målgrupp? Vill man agera i större utsträckning regionalt, vill säga rekrytera gotlänningar? Eller vänder man sig nationellt eller europeiskt eller globalt? Ja, ni får prata samtidigt, samkörande här. Alltså, det beror ju helt och hållet på vilken utbildning det är. Vi kommer att ha utbildningar som har en internationell rekrytering, och jag är helt övertygad om att vi kommer att ha utbildningar som har en regional rekrytering. Det är ju inte jämnt på ett lärosäte hur rekryteringsprofilen ser ut på utbildningar, utan det skiljer väldigt mycket från utbildning till utbildning, och det kommer det att göra här också. Ja, varsågod, Jörgen. Ja, och sen ska man säga att vi lokalt, Gotland är inte oerhört stort. Det är inte som så att vi rekryterar oerhört lokalt idag. Någonstans mellan 70-80% av våra studenter kommer från fastlandet, och de som läser här på campus. Liberal Arts Education-idén innebär ju att man egentligen rekryterar lite smalt. Alltså det är en speciell typ av studenter. Det här ska ju vara studenter som är intresserade av att vara gränsöverskridande, som är intresserade av mångvetenskap, som är intresserade av ett samhällsengagemang, kanske ett kulturengagemang. Å andra sidan, den verksamhet som bedrivs på Gotland, om 1% av studenterna som söker någonting i Sverige söker till högskoleverksamheten på Gotland, så kommer vi ha betydligt fler campusstudenter än idag. Det behöver inte vara en sån här massutbildning nödvändigtvis. Ja, jag hoppas att den här sammanslagningen faktiskt kommer ha en positiv effekt på Uppsalas, alltså Campus Uppsalas rekrytering också, för någonting. Man kanske tror ofta i den här diskussionen att Uppsala sitter på sina höga hästar och är så bra på allting. Men det är vi inte. Alltså, Uppsala universitet är ganska dålig på breddad rekrytering. Om man kollar på Sverige-snittet liksom, så är det var fjärde student som har barn. Bland Uppsala universitetsstudenter så är det var tionde. Och varför ser det ut så? Är det bostadsbristen enbart som gör att det är så här? Eller är det någonting med liksom, vår profil som gör att man inte söker sig till Uppsala universitet om man har barn? Och här är ju faktiskt Gotland bättre. Och mycket också på grund av den väl utbyggda distansundervisningen, nätbaserade undervisningen. Och jag hoppas att det inte bara kommer liksom att, ja men då lägger vi till Gotlands statistik till vår, så ser det bättre ut totalt. Utan jag hoppas att börjar man på en nätkurs då som tidigare har varit hos Högskolan Gotland, men som nu kommer vara Uppsala universitet, så kanske det kan bidra till att man vågar ta klivet att faktiskt börja på en campusbaserad utbildning i Uppsala också. Det hoppas jag i alla fall. Jag tror att vi kan, att det kan gå åt det hållet. Nu ska vi skrapa ihop några avslutande frågor här. Så ni som är angelägna att säga någonting får ni som börjar vinka, va? Nu har vi en yngling där nere som vill säga. Varsågod. Jag är en yngling som heter Bengt Jönsson och lärare här vid det här lilla lärosätet. Min tanke är det här, eller fråga kring det här med kvalitetsaspekten. Det sägs ju mycket, varje fall som jag tolkar departementet och utbildningsministern, att kvalitet, det är vad man får vid de stora lärosätena. Men den kvalitet som jag och mina kollegor här på Gotland
verkligen ser närheten, att träffa studenterna, att vara närvarande, att möta dem. Och att vi har också fått bekräftat i några av utvärderingarna att vi faktiskt har bra kvalitet. Vi har också en del, precis som andra lärosäten, fått negativa såna här utvärderingar. Men hur ska man egentligen göra för att ta tillvara på den faktiskt kvalitet som vi levererar vid Högskolan på Gotland, som inte på något sätt, som jag har tolkat det, varje fall från utbildningsdepartementet, är ansett som kvalitet? Förstår ni min fråga? För jag tänker, ibland lyfter man bara på det här med forskningen och det stora lärosätet och, den, och så vidare. Men när det gäller utbildningen så är närvaron och engagemanget från lärarna oerhört viktigt. Och det är en kvalitetsfråga som jag vill att ni ska fundera på hur man tar tillvara. Det är sådana frågor vi älskar i Uppsala, eller hur? Vad är kvalitet? Och vad är människans ursprung egentligen? Och så vidare. Ja, vad är kvalitet? Ja, jag vill ju inte citera... Ja, jag kan inte låta bli Högskoleverkets definition på kvalitet. Det är vad Högskoleverket mäter. Vi ska inte dra igång den här debatten. Men alltså, det är ju en, det du lyfter är ju ett av de grundläggande motiven. Varför ska vi gå samman? Vi har saker att lära av varandra. Vi kan skapa saker tillsammans nytt. Att det inte är ensidigt det här, och att vi kan verkligen ha en dialog. Hur ska vi utveckla utbildning på Campus Gotland och Campus Uppsala? Och att, nu har vi lyft mycket med den nätbaserade utbildningen och så vidare. Och här finns andra saker som vi kan utbyta av varandra och gemensamt vara nyskapande och gå framåt. Så att absolut bygga vidare på det som fungerar väldigt väl här då på Högskolan på Gotland. Så att också, precis som tycker jag också Karin på ett väldigt fint sätt lyfte, utveckla Uppsala universitet för framtiden. Jag håller med Eva i det hon säger. Man kan ju bara göra en så här personlig kommentar som är lite intressant när det gäller hur vi ser på kvalitet. Och inte minst de rankingförespråkare som finns i landet. Som, alltså det ska bli mycket intressant att se hur man förklarar vid nästa halvårsskifte, då den 30 juni när fortfarande alla utbildningar på Högskolan på Gotland ligger sämst till i landet i alla rankinglistor. Nästa dag så kommer vi ligga högst med exakt samma utbildningar, och det kan ju möjligtvis bli en svårighet för rankingförespråkarna att förklara hur detta över natten har gått till. Kvalitet är inte ett enkelt begrepp. Och sen så tänker jag att varför skulle närheten mellan studenterna och lärarna på Gotland försvinna för att vi går ihop med Uppsala? Alltså det är ju samma lokaler vi har, det är samma lärare som bryr sig om sina studenter. Så att jag tror att närheten kommer att finnas här. För det är som sagt, personalen här bryr sig väldigt mycket om sina studenter. Och det är säkert personalen i Uppsala också. Men vi har olika sätt att organisera oss helt enkelt. Och jag tror inte att Uppsala eller Gotland vill ta bort de kvaliteter som finns här på högskolan. Utan vi vill ju lägga till andra kvaliteter. Och är närheten någonting som vi värnar de här mellan personalen och studenterna, så kommer ju den få vara kvar. Mm. Okej. Då börjar det dra ihop sig här. Det här är ju en start till minglet. Det är det som är det, att det är pappslöjden skulle jag säga då. Bättre än mingel, eller de andra håller på mugglarna här utanför. Utan det här är pappslöjden mellan Uppsala och Gotlands högskolor. Har ni några avslutande visdomsord om detta? Vad är slutsatsen, Sara, av det vi nu har pratat om? Jag kommer ju lämna nu Gotland för att studera i Utrecht ett halvår nu till hösten. Och jag kommer följa med spänning hur arbetet fortskrider mellan Uppsala och Gotland. Och som Karin sa tidigare, vi kommer stöta på svårigheter under arbetets gång. Men så länge folk är positiva och villiga att arbeta med frågan, så kommer det här bli bra. Sen är frågan om det kommer bli bra eller skitbra. Det är väl där det ligger. Men vi kommer att twittra, och så kommer vi med förtjusning att läsa dina twitter från Utrecht. Det blir väldigt spännande. Du får ge oss hashtaggen sen, hur vi kan fånga upp dig. Karin? Ja, och jag ska till hösten förhoppningsvis, jag väntar på antagningsbesked, men bli Uppsala student och Gotland student samtidigt.
Så att jag försöker gå lite i bräschen för att kolla om det verkligen kommer funka. Den första försökskaninen. Ja, precis. Ja. Jag misstänker att det har hänt någon gång förut. Men det jag skulle vilja säga är väl att så här, förutsättningen för att ett samarbete ska bli så här bra är ju faktiskt, det låter ganska klyschigt, men det är ömsesidig respekt. Det är det som har gjort att det här, att det jättestora, jättegamla och det lilla, ganska nya, går att faktiskt få ihop. Att vi respekterar varandras olikheter och tycker att det ger någonting. Några slutsatser? Det är oerhört viktigt. Jag menar, det har jag upplevt under min tid som rektor, både med den nuvarande och den föregående universitetsledningen i Uppsala. Så det finns ju storleksskillnader mellan oss, onekligen. Men vi har alltid samtalat på lika villkor och aldrig haft den här störst, minst, äldst, yngst diskussionen egentligen. Jag tror ju att det här kommer att bli oerhört bra. Det finns några saker vi måste jobba med, avståndet till exempel. Det blir inte lika lätt att springa in till rektor om man har något att prata om, som vi är vana vid tidigare på Gotland. Det är en sak vi behöver fundera på. Det kommer att gå lite långsammare. Alltså, vi har ibland en tendens att börja diskutera en fråga, bli klar med och fatta beslut inom loppet av samma dag. Det är inte alltid av godo. Men ni twittrar ifrån denna diskussion, vad kommer det att bli? Kan du avslöja det redan nu eller måste vi läsa? Nej, jag har inte ens tänkt i twittertermer nu när jag sitter och pratar hela tiden. Så jag är mycket bättre på att göra det när jag lyssnar. Då får vi läsa det sen. Ja, så får det bli. Eva, hur är det med twittrandet? Jo, jag är också en twittrande rektor. Och jag är ju helt övertygad om att det här kommer att bli inte bra, utan det blir skitbra. För att citera Sara här. Men det är ju en hel del pappslöjd. Och här är ett par personer som är fena på pappslöjd som jag skulle vilja presentera. Ja, presentera lite fler. Som sitter och knoppar ihop då. När ni minglar som har då frågor kring med organisationsfrågor, hur vi jobbar, så Kerstin och Therese som är våra projektledare för detta stora arbete och gör ett fantastiskt bra jobb, så ställ alla kniviga frågor till dem. De har alla bra svar. Men det är ett stort arbete och många som bidrar till detta på många olika sätt. Och både inom Uppsala universitet och högskolan på Gotland. Men jag vill också poängtera det stora stöd som jag känner runt omkring och glada tillrop. Och man frågar, hur kan vi hjälpa till för att det här ska bli så bra som möjligt? Jag vill bara säga att jag uppskattar det väldigt mycket. Och det hjälper oss och det stärker oss i att det är rätt det vi gör och att det här blir skitbra. Har vi därmed, Eva, förkunnat att minglet/pappslöjden har påbörjats, eller? Ja, då gör vi det.